Nu ska vi till vår camp Bajeskandal, som är 5 minuter från den här triangelgränsen mellan Irak, Iran och Syrien. Det finns verkligen, verkligen enormt behov, och det tar aldrig slut, eftersom man hoppas att det tar slut och folk kan återvända. Men den dagen blir ju bara förskjuten längre fram och längre fram och längre fram, och så behovet blir ju större och större. I ett års tid har hon åkt fram och tillbaka mellan Sverige och flyktinglägret i irakiska Kurdistan. Och numera känner hon många av barnen. Varje gång svensk-kurdiska läkaren Neman Ghafouri kommer har hon med sig lite mediciner. Det är verkligen akut stort brist på medicin. Magmedicin, smärtmedicin, hudirritation, eksem och sånt här. Och sen själva allergi som ni kanske redan har märkt i det här vädret, och antibiotika. Det är stort, stort brist faktiskt på alla de här medlen. Mademma ikema. Masalan habu alajma. أدام شنو ورقة خرجنا نما خبصة يا أصدحامة حال النفسية الباخالي من باري علاج مو بعلاج تقريبا مو بعلاج. Fyraåriga Shahinda har varit med om det förr, men det är lika obehagligt varje gång. Först är det lilla syster Shahnas tur. Sen är det hon. Systrarna kräks mycket och har svår diarré och är uttorkade. Och därför behöver de dropp. Nemam är med i kurdiska läkarsällskapet i Sverige, som driver en klinik i det yazidiska flyktinglägret utanför Duhok. Förutom att ge vård så startade organisationen också ett bageri förra året. Men på grund av brist på pengar tvingades de nyligen stänga igen. Det känns verkligen, verkligen sorgligt. Liksom. Man ville helst undvika att komma den här, för att vi har ju sett i 10 månader vilken glädje och liv har den gett till vår kamp. Så det svider verkligen i hjärtat att se att vi har byggt en sån här fantastisk, välfungerande, men inte ha ekonomin att fortsätta att driva den och hjälpa folk. Flera hjälporganisationer som fanns här tidigare har tvingats stänga helt. Till och med UNICEF, som här jobbade med att hjälpa traumatiserade barn, har lämnat lägret. Och nu känner sig flyktingarna här helt övergivna och bortglömda. Now I'll show you in my nap. But har ni snart? Jag kan manaka kvar, manava diwaren man. Kulla ma diwaren man. Det ser väldigt dystert ut, tyvärr. Vi har ju stängt bageriet. Nästa steg är ju kliniken, om vi inte kan klara oss och ge en minimal nödvändig sjukvård på en vårdcentralsnivå. Efter att Shahinda och hennes lilla syster Shahnaz fått i sig lite vätska pignar de till. Men mamma Jamila är ständigt orolig för döttrarnas hälsa, och familjen vill lämna lägret. Det är